Ja, hej och hallå och hejsan igen. Nu, det var länge sedan och jag vet att det är länge sedan. Men jag ska berätta varför. Det har hänt lite grejer som gör att jag har inte kunnat lagt in på, har kollat själv cirka 3 veckor. Och jag är ledsen för det, men jag ska förklara varför. Och sen har jag min son David med mig. Hej. Idag. Han ville vara med. Så att vi ska äta ungestekt farukorv och spaghetti med tomatsås. Det är supergott. Du får börja äta. För jag tänkte jag skulle prata lite. Ursäkta. Nej, det är så här att jag har varit borta ganska länge på grund av att jag har... Det handlar om att jag har ramlat. Jag har mina kryckor bakom mig här. Jag har ramlat på när jag var och tränat. Och så visade det sig att man skulle in duscha efteråt som man alltid gör. Och då var det jättehalt på golvet. Så jag landade på mitt ben som jag sen vred mig mitt i det hela. Så att jag landade på knät och slog i hela högersidan. Så det är därför jag har varit borta ett tag. Jag har inte kunnat gjort allting som jag har velat. Plus att jag har försökt att röra mig så mycket som möjligt för att knät ska bli bättre. Och det är bättre, men inte bra. Och jag har varit sjukskriven en månad. Så jag är sjukskriven ett tag till. Så nu är allting lite mer som det ska och bättre. Så att jag kommer att spela in flera mukbangs än... Nu har jag kommit liksom på fötter igen om man säger så. Och det roliga är att jag undrar ni vad det är för svart bakom min son. Så, så ska ni få se. Vi har Halloween-pyntat. Det här är en sak av de alla grejerna som finns. Även om vi inte kan visa allting just nu. Det kanske jag kan göra i nästa video. Men jag är sån där så att jag älskar ju, vad heter det, högtidstillfällen och sånt. Så att jag brer på, men det gör det inte, skäms jag inte för. Det bjuder jag gärna på. Åh, det var gott. Det är hur? Och sen har jag faktiskt fått frågor från någon som jag också ber om ursäkt för. Jag har sett frågorna, men jag har ju inte kunnat svara på dem. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle göra det idag. Och jag ber väldigt mycket om ursäkt för det också. Så att det är första gången som jag får frågor. De har ställt, det är en, vad ska jag säga? Det är en anonym person som kollar på min kanal och tycker om, eller han eller hon tycker om att kolla på mig och min kanal. Som har ställt frågor, jag ska svara på frågorna absolut så gott jag kan. Och jag skulle vara jätteglad i fortsättningen om det kunde komma fler frågor. För det är alltid roligt att få. Och den här personen har några frågor till mig som jag skulle lova svara på min nästa video. Och det blir ju den här då. Eftersom att jag inte hunnit med så mycket med tanke på att jag ramlade och gjort Milla. Första frågan är var jag bor någonstans. Jag kan tyvärr inte svara på det, därför att det här är sociala medier och jag vill ju liksom inte, tala om var jag bor. Man vet aldrig vad som kan hända, vad som kan vara och sådana saker, så att jag måste tyvärr säga nej till den frågan. Fråga nummer 2 är vad jag jobbar med. Jag jobbar med äldre och gruppboende. På ett äldre och gruppboende. Och jag jobbar på den avdelningen med dementa. Och jag älskar verkligen mitt jobb.
Jag tycker det är kul att hjälpa och finnas där för gamla människor som har liksom byggt upp den här världen som jag tycker håller på att rasa lite. Som jag tycker är lite skrämmande faktiskt. De som har byggt upp den här världen förtjänar ett väl omtagande liksom. Och är värda liksom att ha det så bra som möjligt innan de somnar in. Så att jag älskar verkligen mitt jobb. Så fråga nummer 3. Vad består din familj av? Hur många barn har du? Min familj består av mig och mina 5 barn. Ni har varit med oss ett 3 utav dem. Min äldsta son som är snart 30, han bor själv i en annan stad. Min dotter som fyller 28, eller har fyllt 28, då kommer jag fan inte ihåg, alltså, då står det still i min skalle. Hon bor i samma stad där jag bor. Så ja, det är jag ensam sedan 12 år snart tillbaka. Så har jag varit ensam med barnen och tagit hand om allt som behövs. Och det har varit en del, kan jag säga. Och det har varit kämpigt, men det kan också vara en del av att jag inte har orkat mer riktigt. För att det har hänt lite grejer kring barn när det gäller skola och massa konstigheter. Så det har varit lite mycket. Men som sagt, det är jag och mina 5 barn, och just nu så bor ju 3 hemma då. Fyra, vad är mina intressen? Ja, mina intressen är ju att baka, laga mat. Jag älskar djur. Och just nu tar jag hand om min dotters hundar lite grann. Jag älskar hästar. Det är min favorit. Det är därför jag önskar att jag kunde komma ner i vikt lite grann. Så att jag kunde få börja rida igen och skaffa mig kanske en i framtiden. För att det är det roligaste som finns. Och då ska det vara en, vad heter det, arbetshäst. En svensk, nordsvensk heter det. De är de bästa som finns. Och rida på. Det känns som man sitter i en vagga när man rider. Mina barn är mitt intresse 110%. Musik älskar jag. Jag är allätare där. Jag tycker om all musik, kan man säga nästan. Jag tror inte vi går en dag här hemma utan att lyssna på musik. På någon slags musik. Musik går i det här hemmet liksom 24-7 på något sätt. Förutom när vi sover. Nej, det gör det faktiskt inte. Till och med när vi sover har vi radio på och grej. Eller något. Varsågod. Oj, vad snabb du var. Vill du då ha lite till, gubben? Och du kan gå och hämta medan jag pratar. Men i alla fall. Och du kan ta den vägen då. Ska vi se. Kommer du förbi där kanske? Eller så kanske Christian kan hjälpa dig. Ge honom lite till bara. Men i alla fall, vad var musik? Ja, jag älskar musik. Jag kan inte vara utan musik. Och det är allt ifrån Beyoncé till Vikingarna och såna här grejer. Alltså jag är allätare. Jag tycker om musik. Fast det jag inte tycker om, det som jag inte tycker om med musik faktiskt. Ja, men det kan ju bero på att jag inte har lagt tid på att verkligen engagera mig. Det är ju så här Mozart, Sartre och sånt där. Mm.
Kan mamma få en servett? Tack Robin. Ja, så att det är mina intressen. Och sen göra saker med mina barn liksom. Och ta dem på ställen och göra saker. Och som så nu när det börjar närma sig jul så heter det, brukar jag bjuda alla mina barn. Alla mina barn på en kryssning. En julbordskryssning så att vi får liksom man får möjlighet att träffa allihopa i alla fall några gånger per år. Och liksom äta tillsammans och bara njuta av tillvaron. Så går vi till på nästa fråga. Vad är din favoritmat? Åh herregud. Som sagt, jag älskar ju mat. Alltså, mat är kärlek som min dotter brukar säga. Det är det ju, och det ska jag hålla med om att det är. Min favoritmat, åh herregud. Nej, det finns så, alltså det jag har flera favoriter, det är inte bara en. Jag älskar tacos. Jag tycker om majspaj som vi brukar göra som är chilensk. Jag tycker om tacos. Mm. Ja, tacos av olika varianter, alltså tacos som vanligt med skal och bröd. Jag brukar göra tacopaj, jag brukar göra tacogratäng. Jag tycker spaghetti och köttfärssås älskar jag fruktansvärt mycket. Jag är väldigt mycket för köttfärs i mycket mat, kan jag säga. Nu vet jag. Vad? Allting. Ja, jag kan inte säga att jag älskar all mat. Det, alltså, men det är nästintill. Alltså. Jag är i alla fall inte petig. Jag är inte petig. Det jag inte kan äta, det är ju paltbröd. Det är som de brukar få på jobbet ibland de här. Eller, alltså, det finns vissa av mina kollegor som älskar med paltbröd. Och jag bara, va? Det är ju som att äta slafsigt bröd från ugnen som man lägger i vatten. Liksom. Man bara, hello. De säger att det är gott, jag provar en gång, jag tycker inte det smakar för det. Jag tycker det bara liksom jäser i munnen och det är, vad heter det, slibbigt, vattnigt. Nej, det är inte min grej. Och sen måste jag ju säga att jag är köttälskare. Jag älskar biffar med sås och massa grejer. Skinka, skinka. Ja, men nej. Det var inte, ja, absolut. Julmat är också gott. Ja, det... Ja, nu vet ni om min mat. Och sen, vad heter det... Ska vi komma till sista frågan då? Så frågar den här personen mig hur gammal jag är. Hur gammal skulle ni tänka er att jag är? Om ni fick gissa er till det. Det skulle vara lite kul att höra för jag har fått hört många varianter. Men om vi säger så här. Gissa hur gammal jag är. Och så får ni svar till nästa. Så får ni svar till nästa video. På hur gammal jag är. Det är utifrån. Mm. Ja, men det där tar vi en annan mukbang. Nej, men i alla mukbang, ja. Men i alla fall, så är det. Så nu har ni fått förklara varför jag inte har gjort någonting på ett tag. Och jag är jätteglad att det finns de som vill ställa frågor som den här personen, även om han eller hon är... vad heter det? Ja, inte vill säga vem där. Men det är ändå kul. Så ni får gärna ställa massor av frågor. Ni får ta upp ämnen på saker och ting som man kan diskutera eller vad som helst. Och sen så tänkte jag att nästa video kanske jag ska filma in.
Så att ni får se liksom hur jag har pyntat inför Halloween. Och sen efter det så blir det ju faktiskt jul. Och då där är jag helt nuts. Helt såld. Och varför kan du inte göra sån här video? Du kan bara filma och gå runt i lägenheten. Jo, det är det jag tänkte att man kunde göra då. Så kunde de få se vad man har för någonting utav Halloween-grejer. För nu fick de ju se min stora man där. Som jag brukar kalla honom för. Och den lyser ju faktiskt i ögonen. Nej, du behöver inte göra igen. Utan det får vi ta till nästa video. Där lyser ögonen. Det är lite komiskt att den där står precis mitt framför mitt sovrum. Och varje natt när jag sover så ser jag den. Och det ser verkligen ut som att han tittar på mig. Alltså man ser blinkningarna av de här lamporna i hans ögon. Så det ser inte roligt ut faktiskt. Vart jag ligger i mitt rum och kollar på spegeln. Då ser det ut som han vänder sitt huvud och kollar på spegeln. Nej, är det sant? Känns det så? Ja, och det riktar han... Alltså, han men du vet ju att det inte är på riktigt, David. Nej, jag vet. Det är ju inte på riktigt. Nej. Men ändå så tycker de att titta på skräckfilmer och sånt med mamma. Ja. Det är kul. Oj. Mm. Nej men det ska bli kul. Jag har lite roliga Matt Banks framöver här nu att göra. Och jag tycker det ska bli jättekul. Jag ser faktiskt det fram emot. Det har varit lite tråkigt att hålla varit borta ifrån det, även om jag är nybörjare. Så men saker händer ju ibland och det är ju det som är lite tråkigt. Men jag ska göra mitt bästa för att hålla ordning på det här nu. Jag är ju fortfarande sjukskriven så jag kan ju faktiskt spela in nu ordentligt. Och nu har jag fått rigga upp för att nu har jag, som ni ser, sitter vid ett vanligt bord. För att jag har köpt in mig på vanligt bord och solar. För det var lite jobbigt att sitta vid soffbordet för det var så lågt. Mamma. Och sen... Sen är inte det också. Jag har ju hållit på att mecka och grejer. För att min soffa har ju varit så stor. Så att jag fattade inte när min son Christian hjälpte mig och beställde det här. Att den bordet var så långt. Jag brukar hålla koll på sådana grejer. Men nu hade jag inte gjort det. Utan nu blev det bara att vi skulle välja någonting. Så vi var tvungna att leka mekaniker. Så att vi har sågat av en sits ifrån våran soffa. Vi har sågat av en sits på våra soffa så vi är en sits mindre. Och tack vare det märks ju att liksom man har gjort saker. För att jag har ju gjort mig illa. Den här skruven skruvade runt och skärde av mig fingret kändes det som. Och på det här fingret så klämde jag mig. Alltså säg vad jag inte gör. Alltså det är otroligt. Men jag har ändrat på saker för att det ska bli lättare för mig att göra MacBang också. Köpt mig in på, vad heter det, ljus. En annan kamera som ska få kunna liksom spela in längre. Men plus är det dottern ska lätt i blomman. Ja, det är med. Jag hinner knappt med att äta. Jag babblar på så mycket. Men jag tänkte jag måste få babbla lite idag. För att jag har ju inte fått varit med på ett tag. Och jag känner att jag måste ju få berätta för er det ni vill. Men jag vill gärna att ni ställer flera frågor. Tummen upp, prenumerera. Så skulle jag bli jätteglad. Och så kommer det bli mera roliga videos framöver. Nu måste jag göra så här för jag är så grisig. Nej. Fråga dem alltså om de vill se hemsökt hus. Men David. Vadå? Är det felet?
Du är inne på din andra portion nu och jag bara babbla. Det här var... Nej, nu är jag med. Man blir mätt fortare när man äter och pratar och inte äter för mycket, så blir man mätt mycket snabbare. Oj. Men som sagt, jag ska gå runt och visa er vad det är jag har för Halloween-grejer sen. Och när jag hinner med. Men som sagt, ät vad du. Jag är mätt. Du är på ditt, var du mätt nu? Jag vet inte, jag tror lite över att du är. Okej, nu är vi klara. Nu är jag i alla fall klar. Men som sagt, skriv gärna i kommentarsfältet och gå in på min Instagram och ställ frågor. Instagrammet ska ju stå nedanför. Men det är ju annars maria.jonsson.52. Så kan ni gå in och vad heter det, ställa massa frågor och vad ni vill. För det skulle vara jätteroligt. Men som sagt, tummen upp, ge kommentar. Jag vill gärna ha mer kontakt med omvärlden än det här som jag har haft hittills. Och nu har jag svarat på frågorna på den okända personen. Och vi hoppas att de är nöjda. Och så vill jag gärna ha en gissning, ett svar på en gissning på hur gammal ni tror att jag är. Det skulle vara jätteroligt, faktiskt. Men nu är den här videon slut. Vi ses snart igen till nästa video. Och ni får ha det så bra. Vi älskar er. Hej då!